Ja, vad gott det här då. Ja. Varmt välkomna till en ny video. Här i början var det så dåligt ljud och massor sur i bakgrunden. Så att vi kör en klassisk dubbning som i Beck-filmerna. Till henne. Hon vill prata lite med er båda. Lägg synk för fan! Med mig här idag har jag Fredrik, en av följarna till kanalen. Vi ska prova oss på det här med att käka mest cheese på kortast tid. Får vi se. Jag vill ju inte stänga av bilen för den är inte säkert igång, så vi vill höra om hon... Får vi se om hon kan höra vad vi säger där. Ja. De hade lite väntetid just nu. Ja. Hade de. Får vi se. Det blir ju spännande. Jag tänker att vi kör 10 taster cheese och 10 vanliga cheese. Vill du ha gurka på, Fredrik? Nej. Ingen gurka. Ta bort den där jävla gurkan. Nej, det är hur jag fattar inte ens vad den gör. Är det gurka på taster cheese? Nej. Nej, det är bra. Du har bra koll. Du är erfaren på det här. Ja. En annan brukar inte käka alldeles för ofta. Jag är mer lite av en max med det här. 10 stycken cheeseburgare utan gurka. Utan gurka. Vi har 10 stycken tasty taste här. Bra så. Det är bra. 280 kronor. Ja. Det är som hittat det. Lite tajt där. Ja, lite tajt. Fruktansvärt tajt, tack. Ja. Jag tror vi vevar upp lite. Jag har magkänslan av att 20 burgare är inget om jag slänger upp i en handvändning så här. Perfekt! Tack så mycket! Ja. Nu jävlar, nu kör vi! Nu kör vi medan som är varma! Åh, nu hörs det lite bättre då. För att jag vet inte hur mycket ljud man egentligen hördes där borta från McDonalds. Det bara surra och det var bilar och grejer. Mm. Nu sitter vi i alla fall här och vi har köpt 20 stycken burgare. 20 burgare, ja. Som vi ska försöka klämma i oss. Det här är ju då en tävling. Ja. Så att du hade dukat fram lite vanligt till kranvatten. Ja, precis. Det låter bra det. Ja. Så att jag kan gärna ta ett glas. Det är ju inte lika gott som det vi får i kran ute på landet då. Det är så enkelt det är ju bara. Men det går ju lite på tid det här då. Vi börjar med att langa ut här. Ja, vad säger vi då? Smaklig måltid säger man. Smaklig måltid? Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. 1, 2, 3. Vad gott då. Ja, vad jävligt gott. Han börjar med en taste precis, ja. Ja, gott då. Vi måste nästan ha en stopptid, det är absolut det är tiden slut. Ja, vi får säga... Hur många minuter kör vi då? 10. 10 minuter? Mm. Ja, typ 22 minuter över då. Mm. 23 minuter, ja. Jag kommer med en tredje mur då. Känner ingen press. Får ju bara 30 cheeseburgarna.
Nu är de där med lampa på. Mm. Du har en champagne. Mm. Du är kanske en större matsäck än mig. Mm. Det är därför ska vi hinna på. Börjar ta bort lite nu alltså. Mm. Här är alltså 450 gram rent kött då. Mm. Och sen så är det bra att grej på det där. Mm. Börjar ta emot lite. Mm. Det växer typ. Mm. Och jag vet att allt. Det börjar ta bort nu. Ja, det är så gammalt. Sen har jag min liten deadline, men för att jag har parkat med lastbilen rakt ute på gatan. Fick bara stå 30 minuter. Ja, men jag börjar bli mätt nu. Hur tid är det? Ja, men det är inte så. Nej, aldrig. Det är som att vara så kvart. Nu fan, Gustav på världens jävla god dunder går i med middag här. För nu käkar upp det direkt. Nej. Jag är inne på sjätte hamburgare nu. Jag äter sju. Ja, vad gott det här då. Ja. 19 är det. Vi sa 23 va? Mm. Men då är det 13 minuter. Ja, jag tänkte 13 minuter, det är vad en cheeseburger kostar. Nej, det kostar 10 nu. Det är en... 13, den kostar en cheeseburger. Mm. 130 kronor för 10 cheeseburger. Ungen har betalt 2 spänn och får med 10 cheeseburger. Sen får man ju sallad på mig. Ja, det är den som är mättande. 30 kronor i moms. 12% moms bara. Ska du kräka snart? Nej, det är dumt. Men det börjar bli mättande. Ja. Vad är det? Alltså jag tror ju det. Hade man haft behållit gurkan på, då hade man ändå fått lite så här glideffekt här. Men nej. Gurkan ska inte vara på cheeseburger. Oj. Jävla kompisar. Flyger runt. Manligt, Simon. Ja, men jag måste lämna plats i magen. Jag har inte svingat. Nu. Mm. Jag måste fan klämma ner. Vi är på de här magiska sju början när vi pratar om. Det går inte. Nej.
Mm. Det var gott. Vad man såg ut med. Jag är klara. Sen tycker jag inte 7 börjare på 10 minuter är så dåligt ändå. Alltså. Ja, men. Ja. Då får du äta surströmming. Fan i livet. Ah. Jag har varit mätt nu. Ja, men typ 10-13 minuter. Jag klarade 9 burgare. Det trodde jag inte. Jag trodde du skulle vinna. Nej. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Och det är roligt att du var med på den här videon, Fredrik. Glöm inte att tumma upp och prenumerera på kanalen också. Tack så mycket. Jag kunde inte sagt det bättre själv faktiskt. Nej.